Det här är Vakna med Energy. Live vid kanal 5 och på radio. Vakna med Energy. Nu hälsar vi honom hjärtligt välkommen. Vi har längtat hela morgonen. Please welcome Alex Schulman. Oj, tack. Tack. God dag och vi går direkt på. Först måste jag säga grattis till all framgång, hörni. Vad kul. Ni var en liten skitkanal förut. Jag minns det. Man garvade när man gick förbi här. Vi fan vad vi garvade. Lokalstationen. Ja. Nu är det på riktigt. Ja, det är därför jag är här. Ja, det är därför. Det är då du väljer att gästa. Ja, precis. Hör du, denna succéshow som har gett dig så mycket ångest. Ja. Älska mig. Berätta, vad händer och varför gör du det här som blir så jobbigt för dig? Just i det är det ju en metaföreställning. För den heter ju Älska mig, handlar om bekräftelsebehov. Mm. Och jag som ju är paniskt rädd för att stå på scen gör ju det just för att bli älskad. Så det blir ju, det är intressant i att det är många lager i den här föreställningen. Men det handlar alltså om bekräftelsebehovet. Både mitt eget då, genom historien och samtidens, framförallt samtidens kanske. Alltså okej, okay. Det är inte så mycket dig då menar du? Men jag är exemplet, jag är inte historien. Det är ungefär så man kan se det. Alltså jag, de exempel som jag har, de hoppas jag att folk ska känna igen sig i. Det är ju så att jag menar, om jag då liksom, det här med sociala medier till exempel, det gör ju att man, jag vet inte, har ni barn? Det har ni va? Nej, ni har inte. Jo, jag tror jag har två stycken. Du har väl två, Jakob? Jakob, du vet ju det. När man då står i typ på diskar eller på, så kommer en pling på telefonen när man har fått en kommentar på Instagram och så börjar man läsa det där. Och då fastnar man ju i den världen och hör ingenting. Och det kan hända att jag då inte ens märker att min dotter står och rycker mig i benet och skriker. Och det kan gå flera minuter, jag bara fastar mina likes och sådär. Och sen så kommer min fru och säger, Alex, vad har du på mig? Är du dum i huvudet? Ser du inte att det är Charlie? Och då ser han gråtande flicka vid min läst. Och det är ju roligt. Det är orimligt. Ja, men det är också sorgligt ju. Ja, såklart. Jättesorgligt. Jag hörde också talas om de här första tweeten i morgontimman som du smygläser innan du ens säger god morgon till Amanda. Ja, i mörkret. Och så krökar jag ryggen för att de ska se ljuskenet som kommer. Så hur många människor har jag fått? Dämpa skärmljuset lite. Ja, jag har gått ner på minimum. Och så blir man helt bländad för man är helt morgontrött ju. Vad är det som gör att det här är så viktigt då? Med alla likes eller mentions eller retweets. Så varför är det en sån grej? Jag tror bara att det handlar om att vi har det i oss det här. Vi vill bli älskade va? Men att vi vill ju bli omtyckta. Och då är det så mycket enklare nu att bli det när man har de här sociala medierna till hjälp. Det är massor med speglar nu. Då undrar jag ju bara så kort. Vi ska prata om det här alldeles strax. Du är också med i showen, Martin. Ja, jag har hört talas om det. Men ganska betydande stor del. Alltså. Lite mer. Jag bygger showen på Martin Björk. Så Alex Schulman har en biroll i sin egen show. Ja, men vi måste prata om det. Du vill bli älskad och det har du velat som så många andra. Rätt igenom hela livet på många olika sätt. Ja. Då undrar man varför du också har varit så elakt. Det ska vi prata om alldeles strax. Mm. Live i kanal 5 och på radio. Vakna med Energy. Energy.